Hej och varmt välkommen till vår podd. Kul att ni är med oss igen idag. Hej från mig också. I den här podden lär ni er svenska med äkta vardagssamtal. Jag heter Erik. Och jag heter Lina. Idag pratar vi om känslor. Känslor finns alltid, men det är inte alltid lätt att prata om dem. Ja, särskilt på ett nytt språk är det ofta svårt. Därför visar vi er idag hur ni kan prata om era känslor på svenska, så att andra verkligen förstår hur ni mår. Vi ger er enkla ord, nyttiga fraser och praktiska tips. Då kan ni tala med vänner, familj eller andra om era känslor. Och jag vill vara ärlig direkt. Att prata om känslor på svenska kan vara svårt. Jag vet det av egen erfarenhet. Verkligen. Varför då? Jag har en svensk flickvän. I början var min svenska okej för vardagen. Jag kunde prata om jobb, planer eller mat. Men så fort det handlade om känslor blev det svårt. Vad var svårt då? I vissa situationer visste jag exakt vad jag kände, men inte hur jag skulle säga det på svenska. Till exempel när jag var ledsen eller osäker. Eller när något störde mig, men jag inte ville låta sårande. Det kan jag verkligen förstå. Då saknar man plötsligt rätt ord. Precis. Och det är ett typiskt problem. Man känner något tydligt, men orden saknas. Och då säger man antingen inget alls eller något som inte riktigt stämmer. Just det. Och därför gör vi det här avsnittet. Så att det inte händer er. Idag ger vi er de ord och fraser som jag önskade då. Alltså ord som gör att man kan uttrycka känslor enkelt och ärligt. Erik, vilka ord kan våra lyssnare använda för att beskriva sina känslor? Erik, vilka ord kan våra lyssnare använda för att beskriva sina känslor? En mycket bra fråga. Vi börjar bäst med enkla och vanliga ord. Ord som man kan använda varje dag. Alltså inte för komplicerat. Precis. Till exempel ordet lycklig. Lycklig betyder att du mår bra och känner glädje. Som när man har en fin dag eller får goda nyheter. Just det. När var du senast riktigt lycklig? Faktiskt idag. Det förvånar mig lite eftersom det inte var en speciell dag. Det låter spännande. Vad gjorde dig lycklig idag? Min helt vanliga dagliga rutin. Den ger mig struktur och lugn och det gör mig lycklig. Kan du förklara det lite? Ja, till exempel min morgon. Jag går inte upp i stress. Jag dricker kaffe i lugn och tittar inte direkt på mobilen. Det gör mig lycklig eftersom mitt huvud blir lugnt. Alltså ingen stress direkt efter att du stigit upp. Precis. Sedan går jag en liten bit. Jag går långsamt och lyssnar på musik eller bara på omgivningen. Det gör mig lycklig för jag känner mig fri. Det låter som en bra start på dagen. Ja, och när jag sedan jobbar eller pluggar gör jag inte allt samtidigt. Jag fokuserar på en sak. Det gör mig lycklig eftersom jag inte känner mig överbelastad. Ordet överbelastad passar bra här. Ja, förr ville jag göra allt på en gång och blev snabbt stressad. Nu planerar jag min dag enklare och det gör mig lyckligare. Och hur fortsätter din dag? På lunchrasten äter jag något litet och går ut en stund. Frisk luft gör mig alltid lycklig, även om det bara är 10 minuter. Det är många små saker. Precis. Och på eftermiddagen tar jag medvetet små pauser. När jag märker att jag är trött ställer jag mig upp eller dricker te. Det gör mig lycklig eftersom jag lyssnar på min kropp. Det är en viktig sak. Många lyssnar inte på sig själva. På kvällen gör jag sedan något som jag tycker är roligt. Jag läser, ringer en vän eller tittar på en serie. Det gör mig lycklig eftersom jag kan koppla av.
Det är ett mycket bra exempel på hur man kan beskriva lycka på svenska. Du sa inte bara “jag är lycklig” utan förklarade också varför. Just det är viktigt när man lär sig svenska. Att vara lycklig kan betyda många saker. Man kan vara lycklig för att man är lugn, har tid eller känner sig bekväm. När ni lär er att beskriva sådana små situationer lär ni er automatiskt mer svenska. Ni använder enkla ord och kopplar dem till er vardag. Så blir språket levande och personligt. Vi har nu pratat mycket om hur man kan beskriva lycka på svenska. Ja, och jag har märkt att lycka ofta består av många små saker. Precis. Men känslor är inte alltid positiva. Sant. Ibland känner man sig också ledsen. Och det är helt normalt. Att vara ledsen hör till livet. Men att prata om det är ofta ännu svårare. Särskilt på ett annat språk. Många vet inte hur de ska säga ledsen på svenska. Eller så säger de bara “jag mår inte bra”. Precis. Det är inte fel, men man kan säga det mer exakt. Ledsen betyder till exempel att man saknar något eller att något inte gick som man ville. Eller att man känner sig ensam eller besviken. Och även de känslorna får man uttrycka. På svenska kan man till exempel säga “jag är ledsen” eller “jag mår inte bra just nu”. Innan vi går vidare till nästa känsla vill vi dela något med er. Om ni lyssnar nu, fundera snabbt. Vilken känsla har ni haft idag? Kanske var ni lyckliga, kanske trötta eller kanske lite stressade. Om ni vill kan ni skriva det i kommentarerna. Det är en bra övning för att namnge känslor på svenska. Och det hjälper er att använda orden aktivt. Om ni gillar det här avsnittet eller om det hjälper er med svenskan, ge gärna en tumme upp. Så ser vi vilka ämnen som är intressanta för er. Och om ni prenumererar på podden missar ni inget nytt avsnitt. Vi vill också veta vad ni mer är nyfikna på. Vilka ämnen ska vi prata om nästa gång? Känslor, vardagssituationer eller kanske samtal på jobbet. Skriv gärna era idéer i kommentarerna. Vi läser dem och tar med dem i kommande avsnitt. Så, Lina, hur känner du dig just nu? Just nu känner jag mig fokuserad och lite nyfiken. Nyfiken är en bra känsla. Och varför är du nyfiken? Jag är nyfiken eftersom jag vill lära mig många nya ord idag. Mycket bra! Jag känner mig motiverad idag. Motiverad är en positiv känsla. Jag gillar positiva känslor. Vilka positiva känslor känner du till mer? Till exempel glad, lycklig eller uppspelt. Mycket bra. Kan du säga en mening med lycklig? Ja, jag är lycklig när jag träffar mina vänner. Perfekt. Jag är lycklig när jag har god mat. Jag också. Mat har mycket med känslor att göra. Sant. Och hur är det med stolthet? Jag är stolt över min syster. Hon spelar gitarr mycket bra. Det är fint. Jag är stolt över min svenska kurs. Det kan du med rätta vara. Nu pratar vi om svårare känslor. Ja, negativa känslor är också viktiga. Ledsen känner vi redan till. Jag är ledsen när min semester är slut. Och ja, det känner jag också igen. Och sedan finns det arg. Arg. När blir du arg? Jag blir arg när någon kommer för sent. Och du? Jag blir arg när min internetanslutning är väldigt långsam. Det är verkligen frustrerande. Frustrerad är också en känsla. Precis. Jag blir frustrerad när jag inte förstår något.
Jag blir frustrerad när jag inte kan lösa ett pussel. Det är ett bra exempel. Och hur känner du dig för ett prov? Före ett prov är jag alltid mycket nervös. Nervös är typiskt! Mitt hjärta slår snabbt då och jag kan inte sitta still. Då är du rastlös. Precis, rastlös. Det händer många människor. Ska vi tala om överraskningar? Överraskad. Jag blir överraskad när jag träffar en gammal vän. Eller när vädret plötsligt ändras? Åh ja, i morse sken solen och nu regnar det. Först blev jag mycket överraskad och nu är jag lite besviken. Besviken? Varför är du besviken? Jag ville gå en promenad ikväll, men i det här vädret kanske inte. Det förstår jag. Ibland måste vi ändra våra planer. Ja, och då blir jag ibland också uttråkad. Uttråkad är en vanlig känsla. Man kan också säga, jag har tråkigt. Precis. Vad gör du när du har tråkigt? Då tittar jag på videor. Eller ringer en vän. Bra idéer. Jag städar ibland lägenheten då. Verkligen? Tycker du att städa är roligt? Inte alltid, men efteråt känner jag mig produktiv. Produktiv är en intressant känsla. Jag känner mig produktiv när jag klarar en lista med uppgifter. Det är en väldigt bra känsla. Nu pratar vi om kroppsliga känslor. Till exempel hunger. Jag är hungrig. Det är en stark känsla. Ja. Eller, jag är törstig. Och ibland är jag trött. Det nämnde vi redan. Precis. Motsatsen till trött är vaken eller utvilad. Jag är vaken. Och jag är utvilad. Idag är jag tyvärr inte så utvilad. Jag är mer trött. Det är inte så bra. Du behöver mer sömn. Jag vet. Men på kvällen är jag ofta väldigt vaken. Det är mitt problem. Kanske är du för aktiv på kvällen. Kanske. Ibland är jag mycket aktiv på kvällen och blir sedan helt utmattad. Utmattad är starkare än trött. Precis. Jag är utmattad efter jobbet. Eller efter en väldigt lång dag. Känner du dig ibland också sjuk? Ja, ibland. Då känner jag mig svag och har huvudvärk. Jag får ibland magsmärtor när jag äter för mycket glass. Det är ingen bra idé. Du borde tänka på din hälsa. Du har rätt. Hälsan är väldigt viktig. Hur känner du dig egentligen i en stor folksamling? I en stor folksamling känner jag mig ibland osäker. Det kan jag förstå. Jag känner likadant. Ibland känner jag mig osäker och ibland till och med ensam. Man kan känna sig ensam även om många människor är runt omkring. Ja, det låter kanske konstigt, men det är helt normalt. Precis. Det är inget konstigt. I sådana stunder hjälper det ofta att prata med någon. Ja, det låter kanske konstigt, men det är helt normalt. Precis. Det är inget konstigt. I sådana stunder hjälper det ofta att prata med någon. Det har jag också lärt mig. I min familj fanns det någon som mådde psykiskt dåligt. Verkligen? Ja, den personen var ofta väldigt ledsen eller mycket trött utan en tydlig orsak. Det kan vara svårt, både för personen och för familjen. Ja, det stämmer. I början förstod vi det inte riktigt. Och senare? Senare insåg vi att psykisk hälsa är lika viktig som fysisk hälsa. Det är en väldigt viktig punkt. Personen var inte svag. Personen behövde bara stöd. Precis. Om någon mår dåligt psykiskt är det inget fel. Och att prata om det hjälper ofta redan lite. Ja.
Att säga sina känslor kan lätta på trycket. Till exempel att säga “jag mår inte bra just nu” eller “jag känner mig ofta ledsen eller tom”. Dessa meningar är enkla men mycket viktiga. Och man behöver inte förklara allt. Nej. Ibland räcker det att ärligt säga hur man känner. Och att lyssna på någon är också mycket viktigt. Absolut. Att lyssna kan hjälpa mycket. Jag tycker det är bra att vi pratar om sådana känslor. Ja, de hör också till livet. Och det är bra att veta att man inte är ensam med det. Precis. Känslor, även tunga känslor, får man ha och uttrycka. Ja, det hjälper verkligen. Och hur känner du dig när du är ensam? Oftast känner jag mig bekväm. Jag mår bra när jag har tid för mig själv. Det är fint. Jag mår också ofta bra när jag är ensam. Men ibland känner jag mig ändå ensam. Ja, det händer. Då tänker jag på mina vänner eller hör av mig till dem. Det är en bra idé. Nu pratar vi om kärlek. Kärlek är en väldigt stark känsla. Ja, jag är kär. Att vara kär är en underbar känsla. Man känner sig lätt och lycklig. Absolut. Och vad är motsatsen till det? Till exempel när man är väldigt ledsen. Man kan säga, mitt hjärta är krossat. Det låter väldigt starkt, men det stämmer. Är du rädd för något? Ja, jag är rädd för stora hundar. Verkligen. Jag är rädd för höga byggnader. Då blir jag yr. Jag blir också yr när jag går upp i ett högt torn. Jag också. Då håller jag mig alltid i något. Bra idé. Hur känner du dig när du börjar något nytt? När jag börjar något nytt är jag ofta pirrig och samtidigt rädd. Det är en blandning av känslor. Precis. Känslor är sällan enkla. Det stämmer. Ibland känner vi två saker samtidigt. Till exempel, jag är lycklig över att ha semester, men jag saknar mina kollegor. Ja, det är ett bra exempel. Saknar du någon just nu? Jag saknar min familj. De bor långt bort. Det var tråkigt att höra. Det kan vara ledsamt. Ja, men vi ringer ofta. Efter det känner jag mig gladare. Hur känner du dig när du hjälper andra människor? Då känner jag mig nyttig och nöjd. Nöjd är en lugn, bra känsla. Jag är nöjd efter en lugn dag. Och jag är nöjd när jag kan hjälpa en vän. Är du egentligen en tålmodig person? Ibland ja, ibland nej. I kön i mataffären är jag ofta otålig. Jag med. Att vänta är svårt för mig. Då blir jag snabbt otålig. Och när du måste vänta blir du också irriterad. Ja, helt klart. Särskilt när jag har bråttom. Att ha bråttom är verkligen obehagligt. Ja, det stämmer. Låt oss nu prata om fina minnen. Hur känner du dig när du tänker på din barndom? Oftast känner jag mig vemodig. Vemodig är ett intressant ord. Det betyder att man känner sig både ledsen och glad samtidigt. Precis. Det är ett mycket svenskt ord. Jag tänker tillbaka på fina dagar och blir lite ledsen eftersom de är förbi. Det var fint sagt. Jag känner ofta likadant. Men vi kan också skapa nya fina minnen. Det är en bra inställning. Och hur känner du dig när du får en komplimang? En komplimang! Först blir jag överraskad och sedan känner jag mig smickrad. Smickrad är en varm, positiv känsla. Ja, och ibland så blir jag också lite blyg. Blyg? Det trodde jag inte. Du pratar ju här i podden. Sant, men i början var jag mycket blyg. Nu känner jag mig mycket säkrare. Att känna sig säker är en bra känsla.
Tack. Hur är det med dig? Känner du dig själv säker? I vissa situationer ja, i andra inte. Så är det för många. Hur känner du dig när du gör ett misstag? Då känner jag mig först skamsen eller rädd. Det är en svår känsla, men alla gör misstag. Precis. Då försöker jag rätta till felet. Och efteråt känner du dig lättad. Ja. Att vara lättad är en bra känsla. Känner du dig ibland svartsjuk? Ja, ibland. Till exempel när en vän lyckas med något stort och jag inte. Det är normalt. Jag blir också ibland avundsjuk. Svartsjuk och avundsjuk är ganska lika. Ja, men då påminner jag mig om att jag också har många bra saker i mitt liv. Det är en bra strategi. Då känner jag mig mer nöjd igen. Och hur mår du när vädret är dåligt länge? När det regnar länge känner jag mig ofta energilös. Att vara utan energi är inte kul. Det känner jag igen. Då behöver jag musik och rör mig lite i lägenheten. Det är en bra idé. Efteråt har du mer energi igen. Ja, då känner jag mig full av energi igen. Och vad gör du i sådana stunder? Jag dricker då te eller tittar på en glad film. Också bra. Det är viktigt att lyssna på våra känslor. Ja, känslor är som signaler. Precis. Om jag är stressad länge vet jag att jag behöver en paus. Och om jag är ledsen länge vet jag att jag borde prata med någon. Perfekt. Du förstår det väldigt bra. Tack! Det är en fin komplimang. Nu känner jag mig uppskattad. Att vara uppskattad är en bra känsla. Innan vi fortsätter vill jag dela ett viktigt studietips med er. Ja, det passar väldigt bra till vårt tema idag. Att prata om känslor är bra både för samtal och för lärande. Varför då? Vår hjärna lär sig bättre när något är kopplat till känslor. Vi lär alltså bättre när vi känner något och inte bara pluggar ord. Precis. Tänker du på en verklig situation stannar ordet längre i minnet. Till exempel ordet ledsen om man verkligen har känt sig ledsen. Eller ordet lycklig när du minns ett fint ögonblick. Det känns mycket verkligare än en ren ordlista. Därför är det så hjälpsamt att prata om känslor när man lär sig svenska. Man använder ord som verkligen betyder något. Och man använder dem i rätt sammanhang, alltså i riktiga stunder. Det hjälper både förståelsen och talet. Ett bra tips är: knyt nya ord till dina egna känslor. Fråga dig till exempel, när var jag senast lycklig? Eller, när var jag trött, stressad eller lugn? Säg sedan en enkel mening på svenska. Till exempel, jag är trött idag. Eller, jag känner mig lugn nu. Ingen måste höra det. Du kan säga det bara för dig själv. Viktigt är att ni kopplar svenska till ert eget liv. Då känns lärandet inte torrt. Och ni märker att svenska hjälper er att uttrycka er. Det motiverar ofta mer än grammatikregler. Känslor är en naturlig del av vardagen. Och därför så är de en väldigt bra nyckel till lärande. Om ni ofta tänker på eller talar om era känslor på svenska blir språket bättre automatiskt. Steg för steg och helt utan press. Precis. Och det är ett av de bästa sätten att verkligen lära sig ett språk. Och ärligt talat känner jag mig nu också lite utmattad efter så många ord. Jag också. Det var ett långt samtal, men ett väldigt bra.
Vi har idag pratat om många olika känslor. Om positiva känslor som lycklig eller nöjd. Om negativa känslor som ledsen eller stressad. Och även om mer komplexa känslor som inte alltid är lätta att förklara. Till exempel sociala känslor som svartsjuka eller ensamhet. Eller kroppsliga känslor som hunger, trötthet eller utmattning. Jag tror att våra lyssnare nu har en bra grund. Ja, de kan nu namnge sina känslor bättre. Och det är inte bara viktigt för svenskan, utan också för livet. När man kan säga hur man mår förstår andra en bättre. Precis. Och man känner sig ofta själv bättre förstådd. Vi har hört många nya ord idag. Kanske är det bra att långsamt repetera några av de viktigaste. Väldigt bra idé, så kan ni minnas dem bättre. Vårt första ord är nöjd. Nöjd är en lugn, behaglig känsla. Det är inte lika starkt som lycklig, men mycket positivt. Till exempel, efter en lugn dag är jag nöjd. Eller, jag är nöjd när jag har gjort klart mina uppgifter. Nästa ord är stressad. Man är stressad när man har mycket press och lite tid. Till exempel, jag är stressad när jag har för många möten. Då hjälper ofta en paus eller en kort promenad. Ett annat viktigt ord är pirrig. Pirrig kan vara positivt, men kan också betyda nervös. Till exempel, jag är pirrig eftersom jag fyller år imorgon. Eller, jag är pirrig före ett prov. Nu ett mycket enkelt men viktigt ord, mätt. Mätt betyder att man har ätit tillräckligt. Till exempel, efter middagen är jag mätt. Och det sista ordet för idag är utmattad. Utmattad är starkare än trött. Till exempel, jag är utmattad efter en lång arbetsdag. Det var 5 viktiga ord. Nöjd, stressad, pirrig, mätt och utmattad. Försök den här veckan att använda minst ett av dessa ord. Ni kan säga en mening högt eller skriva ner den. Om ni vill, skriv er mening i kommentarerna. Vi läser dem gärna och blir glada för era exempel. Och nu känner jag mig efter allt förklarande varken hungrig eller törstig. Utan nöjd. Precis. Jag också. Och lite pirrig inför nästa avsnitt. Innan vi avslutar sammanfattar vi kort. Idag handlade det om att prata om känslor på svenska. Från enkla meningar som jag är lycklig. Till mer precisa beskrivningar av känslor i vardagen. Vi har också lärt oss att man kan ha flera känslor samtidigt. Och att det är helt normalt. Kom ihåg, ni behöver inte säga allt perfekt. Börja smått och öva regelbundet. Och nu kommer vår dagens fråga. Frågan är, vilken var din bästa känsla den här veckan och varför? Kanske var du lycklig, stolt, lättad eller bara nöjd. Skriv det gärna i kommentarerna. Det är inget prov och ingen läxa. Utan ett samtal med oss och med andra som lär sig. Tack för att ni övade svenska med oss idag. Ni gör det verkligen bra. Om ni gillade det här avsnittet, ge gärna en tumme upp. Och prenumerera på kanalen så missar ni inget nytt avsnitt. Nästa vecka pratar vi om ett nytt vardagstema igen. Tills dess, ta hand om er. Och lyssna på era känslor. Hej då och vi ses nästa gång.